Jag vill vara äldres röst i EU. Och orsaken att jag inte är här hos er idag är att jag har fått chansen att föra fram äldres talan på ett EU-möte i Barcelona. Det mötet handlar främst om vård och omsorg om äldre, alltså under den sista delen av livet. Men det man har bett mig att prata om, det är vad vi i Sverige har kommit fram till när det gäller äldres boende. Alla äldre vill inte bo kvar i det egna hemmet hela livsresan. Det har man inom EU trott var lösningen för äldres boende. Men nu har man tagit del av vår utredning, den som jag har lett, och funnit att man måste ha många olika boendeformer som äldre får välja bland. Men det jag också vill driva i EU, det är äldres rätt till arbete så länge man kan och vill naturligtvis. Många äldre vill fortsätta långt över pensionsåldern men får inte möjlighet till det på grund av hindrande pensionsåldrar. Jag vill också arbeta för en bredare lagstiftning mot diskriminering av äldre. Idag har vi bara när det gäller arbetslivet, men jag anser att lagen också måste omfatta sånt som varor och tjänster. Att man utan ifrågasättande kan få köpa på avbetalning, låna pengar i bank. Att det inte finns hindrande åldersgränser inom sjukvården. En annan viktig fråga, det är att arbeta mot våld och övergrepp mot äldre som är mycket vanligare än man tror. Det är en fråga som framförallt Tjeckien har drivit och driver nu under det tjeckiska ordförandeskapet. Men där det är viktigt att både EU-parlamentet, kommissionen och medlemsländerna fortsätter det arbetet. Det är svårt och tungt men väldigt, väldigt viktigt. Det handlar också om en god vård och omsorg om äldre. Att äldre inte ska få felaktig läkemedelsbehandling. Att man ska få både sina fysiska behov tillgodosedda men också sina sociala behov av trygghet och gemenskap med andra. Och här finns väldigt mycket att göra i alla EUs medlemsländer. Och sen till sist att äldres självbestämmande måste respekteras hela livsresan. Att när man kommer mot slutet av sitt liv får vara med och bestämma själv hur man vill bo, vilken vård och behandling man vill ha. Medicinskt sett kan vi göra väldigt mycket, men ibland förorsakar de behandlingarna sådana biverkningar att livskvaliteten försämras. Och det här måste uppmärksammas mycket, mycket mer. Och sen handlar det om sådana frågor, hur vi får mer människor att arbeta inom äldreomsorgen, hur de blir mer välutbildade inom äldreomsorgen. Jag menar att äldre diskrimineras här därför att man i allt för hög utsträckning tillåter outbildad personal i äldreomsorgen. Allt det här kanske ni säger är subsidiära frågor. Sådana frågor som länderna bestämmer om själva. Och det är riktigt, men här är det så väsentligt att vi använder oss av den öppna samordningsmetoden. Den som innebär att länderna utbyter erfarenheter med varandra och så att säga hjälper varandra framåt. Jag har ju sett hur andra länders arbete med diskrimineringsfrågan är till hjälp för oss att komma fortare fram. Och på samma sätt är det med frågan kring våld och övergrepp mot äldre. Sen slutligen så finns det direktiv som är beslutade om för andra områden men som påverkar hälso- och sjukvården och omsorgen på ett sätt som inte var avsett. Och kommer jag in i EU-parlamentet så kommer jag att gå igenom de här direktiven och arbeta för att de förändras så att de också passar inom just vården och omsorgen.